kvala nummer där. Ja. 5 stycken inklusive bilen. För oss nu ungefär. Kan du vilja bort dig? Ja, det ska vi se. Jag tror inte man ser vägarna på nu. Kanske är svårt. Jag ska inte tända här. Ja, vi är ungefär hållet. Ja, exakt. Ja, exakt. Men hur smala är hålen? 48 mm. Ah, det är så som jag tänkte att det var. Jag förstår. Varför måste man göra det då? Varför kan man inte bara spränga utan att göra hål in? Ja, man måste ju komma in i berget så att du får in sprängämnet in i berget. Ja, just kastar ut.